För att utskotten ska kunna börja arbeta, framförallt beredningsutskottet har ju då fått en hel del att arbeta med. I beredningsutskottet ingår Hanna Nyberg som sammankallande, Gert Lundstedt, Sara Bjärmert, Thomas Berglund och Eva Knutsson. I ekonomiutskottet förslaget sammankallande Bert-Olof Brännström, där också Lars Nilsson, Mia Tottmar, Ragnar Falander, Margareta Levin Blekastad och Gabriella Mohoff. Redaktionsutskottet, där är förslaget att Jonas Norling, vår förbundsordförande, är sammankallande. Och där finns också Göran Schüsseleder, Zenaida Hadzihamovic och Johanna Heidenberg. Granskningsutskottet, där är Pia Sjögren sammankallande. Där ingår också Merete Grut, Ola Hellblom och Lotte Kronestrand. Och valutskottet till sist, Janne Spångberg sammankallande. Annika Boltegård, Anna Nyberg, Mikael Jansson och Mattias Rensmo. Alla de här kommer att finnas i systemet om en stund när vi hinner lägga in alla namn. Men det är alltså förslagen. Är det någon som önskar ordet? Kan vi välja de här? Ja. Då öppnar vi punkt 10. Kan Easy mitt göra det eller? Nej, det är du. Högerklicka. Ja, precis. Så börjar med beredningsutskottet. Kan vi få? Om vi kan få den här bilden igen. Tack. Då är alltså punkten 10.1, beredningsutskottet. Där är alltså förslaget Hanna Nyberg som sammankallande, Gert Lundstedt, Sara Bjärmert, Thomas Berglund och Eva Knutsson. Kan vi välja dem? Ja. Någon däremot? Finner att de är valda. 10.2, ekonomiutskottet. Jag måste få fram alla namnen igen. Där är alltså förslaget. Bert-Olof Brännström som sammankallande, Lars Nilsson, Mia Tottmar, Ragnar Falander, Margareta Levin Blekastad och Gabriella Mohoff. Vi har också talare på listan här. Ordningsfråga, eller? Hej, ordningsfråga. Det fanns några yrkanden på de här utskotten. Ska inte de komma upp? Det är presidiet som går igenom detta. Och tar fram förslag och lägger fram. Vi lägger fram den listan. Det var nomineringar som gjorde. Det var fler nominerade än... Okej, då var vi långsamma. Alltså. Nej, det måste ju vara samma. Alla Sedfast har också begärt ordningsfråga. Är det samma ärende? Jag tror det är ganska många som inte riktigt fattade att hur det här skulle gå till helt enkelt. Det gick extremt fort. Det låg 4 stycken yrkanden. Och jag tror det var ganska oklart helt enkelt. För mig i alla fall. På nomineringarna, är det du menar? Ja, exakt. Det har ju varit en var dubbelnominerad. En fanns ju redan i det förslag som var utskickat. Sen vill vi ju ha en... Siktar ju på att få en balans över olika områden. Ja. Så om så att säga frilans anmäler 3 personer så är det inte säkert att man får med 3 personer. I nej, absolut. Men det brukar ju vara att man ställer förslag mot varandra och yrkanden här. Ja, men här, vi lägger fram en lista. Vi tar ut en lista och vi lägger fram den. Och sen får ni säga ja eller nej till den.
Men vi har yrkat en massa olika personer. Varför har ni tjatat på oss att vi skulle yrka? När ni sen nej, bara... vi yrkar nominera. Men det är eftersom inte ordet nominera finns i systemet så heter det yrkande. Okej, och då har vi yrkat. Men vi ställer aldrig yrkandena mot några andra förslag. Nej, men vi vill ha in nomineringar. Det är ju det vi har sagt. Vi har hela tiden sagt att vi vill ha in nomineringar. Det har ni fått. Ja, absolut. Så här, den här punkten funkar ju annorlunda än andra. Det här är ju ett valärende vi väljer. Och vi har efterlyst nomineringar. Och men då, just i beredningsutskottet var det fler nominerade än det ska väljas till utskottet. Så därför har presidiet varit valberedning i den frågan och föreslog vilka som skulle väljas. Vi tog inte upp vilka som var nominerade och föreslogs inte väljas in. Det, så är det. Okay. Kunde vi nog ha varit tydligare med. Men det var framförallt två utskott som vi ville ha in nomineringar till. Och det var inte beredningsutskottet för där fanns ett förslag. Utan det var granskningsutskottet och valutskottet som de som vi höll på försökte uppmuntra till nomineringar. För där var det brist. Men om ni sen går ut med frågan, ska vi välja de här, så är det inte bara transparent att säga att det finns också de här. Jo. Ja. Johanna Saldert har också begärt ordningsfrågan. I materialet som skickades ut i förväg, den här till dig som är kongressombud, så står det under rubriken utskott. Kongressen bestämmer hur många och vilka utskott som ska tillsättas. Det står ingenting om att det är presidiet som bestämmer det. Hur många utskott har vi ju beslutat? Det beslutet fattade vi ju redan tidigare. Följdfråga. Men tror du inte att det uppfattas som att man är med och bestämmer liksom? Att kongressen är med och bestämmer. Jag uppfattar det så att vi nominerar och sen så ska det röstas. Om det är bara fem platser som ska in och det har kommit in sju nomineringar så ska två bort. Men jag har aldrig förstått att det är upp till presidiet att bestämma detta. Jag är ensam om det. Merete Grut. Alltså nu får ni ursäkta, men nu tycker jag att det är lite väl tjafsigt här faktiskt. Klockan är 5:05 och hur ska till exempel beredningsutskottet kunna komma igång med sitt arbete om vi ska hålla på och rösta? Hur många frilansmedlemmar ska det vara med i utskottet? Jag tycker ni kan dra tillbaka era nomineringar faktiskt, jag tycker det. Det fanns ett förslag från början, ingen sa någonting om det förrän efter att vi hade pratat om ett förslag som ni inte var ense om. Jag tror att ni mycket väl, ursäkta nu,
jag eldar upp mer, kan få med era åsikter om ni pratar med dem som sitter i beredningsutskottet. Spar lite tid, spar lite energi, dra tillbaka era nomineringar. Tack, vi är fortfarande på punkten 10.2 som är... Ja, men de är ju ordningsfrågor, de är avklarade. De är ja, de har varit alla de. Då är det alltså förslaget på de som ska ingå i ekonomiutskottet. Bert-Olof Brännström som sammankallande. Lars Nilsson, Mia Tottmar, Ragnar Fallander, Margareta Levin Blekastad och Gabriella Mohoff. Kan vi välja dem? Någon däremot finner att de är valda. Punkten 10.3, redaktionsutskottet. Där är förslaget då Jonas Norling som sammankallande, Göran Schüsseleder, Zenaida Hadzianovic och Johanna Heidenberg. Kan vi välja dem? Någon däremot finner att de är valda. Punkten 10.4, valutskott. Där är då förslaget Janne Spångberg som sammankallande, Annika Boltegård, Anna Nyberg, Mikael Jansson och Mattias Rensmo. Kan vi välja dem? Någon däremot finner att de är valda. Och då är vi på punkten 10.5, granskningsutskottet. Där är förslaget Pia Sjögren som sammankallande, Ola Hellblom, Merete Grut och Lotte Kronestrand. Kan vi välja dem? Ja. Någon däremot? Finner att de är valda. Och då är det snart dags att sluta förhandlingarna för dagen. Justus Bennett har lovat mer information om kvällen. Så ja, en intensiv dag som ni märkte. Och imorgon blir det också en jätteintensiv dag misstänker jag. Det är roligt att höra så många som är uppe och talar sig och som har varit på några kongresser genom åren. Men det jag ska berätta nu är att nu är det incheckning på rum för er som inte har gjort det. Ni har tid att prata med varandra, fundera över en massa saker. Klockan 19.30. Vi får jag igen här ute, då kommer vi ha mingel, en alkoholfri drink och sen klockan 20.00 är det middag och det är där ni åt lunchen. Efter middagen så de som vill kan gå en trappa ner till det som heter chokladbaren och där är det en stor bar men det kommer också vara en DJ så ni kan dansa runt lite fram till klockan 1 i natt, sen stänger den. Så att sen är det 7.00 imorgon, mellan 7 och 9 imorgon så är det frukost och sen är det återsamling här 9 om ni inte har ändrat det. Nej, då är det 9 som gäller. Frågor på detta? Tydligt och klart? Så bra. Tack för idag. En sak till. Paddorna, ni kan alltså inte ta med dem till rummen och jobba med där utan man kan inte förbereda olika saker, anmäla sig på talarlistan och skriva yrkanden och så. Och så vill Jonas säga något. Det är bara kort innan alla reser sig och springer ifrån. Jag skulle vilja be ledamöterna i redaktionsutskottet att omedelbart så fort presidiet avbryter förhandlingarna här att ta sig ner i hörnet här. Så väntar jag där nere. Tack så mycket. Får jag göra samma sak? Ja, och jag skulle vilja be ledamöterna i beredningsutskottet att samlas här precis nu. Hej Pia Sjögren, då vill jag be ledamöterna i granskningsutskottet att samlas i det hörnet. Ja, men vi ska bara heja. Tack. Och hej, jag heter Janne Spångberg och vill att ledamöterna i valutskottet samlas här kanske. Och så ber jag bara att ni
loggar ut innan. Logga ut paddorna innan ni går härifrån. Tack för idag.